Norrland. Kärvt. Och kärvt. Steampunk. Folkrock. Skrik. Det kommer vara offentlig avrättning. Bara för att påbörja festligheterna. Konungen har utlyst en hel helg. Ska fira den konungliga bröllopsdagen. Jo. Så direktörskan, Heljadora Eden Björk. Jo, hon som har den här stora, stora fabriken i Vetekantstrand. Hon sponsrar 3 dagar festlighet. Ja, jobbar du på fabriken, då kanske du behöver jobba någonting. Det blir väl som en överraskning. Alla välkomna. Fint folk, självklart. Mindre fint folk, också välkomna. Har du det extra kärvt, kan du vinna en stor jävla säck potatis. Och såklart, glöm inte den offentliga hängningen som kommer ske av fabriksmördaren. Jo, den har jag hört om, eller hur? Det skrevs mycket om det. Kan man göra så? Fabriksarbetare, döden för man. Nej, just det. Jag måste statuera ett exempel. Så fabriksmördaren kommer hängas för en uppbygglig upplevelse för samtliga. Sen börjar festligheterna såklart. Umeå. Slutet av maj kommer garanterat vara myggfritt. Ni är jävligt välkomna. Tack.